Hej, jag heter Barbro Holmberg och jag är landshövding i Gävleborgs län. Och här i Gävleborgs län så ligger Forsbacka i Gästrikland. Och det är en riktig idyll. Det ligger alldeles i stranden till Storsjön och vid en å som mynnar ut i Östersjön, som är det stora havet. Samhället Backafors i böckerna om Kalle och Katinka liknar Forsbacka. Inte bara till namnet utan också till miljön. Vi har kyrkan, vi har stallet, vi har järnbruket, vi har herrgården och inte minst Kalles hus, som ni ser här bakom. Var det här i Forsbacka som alla spännande äventyr utspelade sig en gång i tiden? Vem vet? Titta på filmen om Kalle och Katinka så kommer ni hit till Forsbacka och jämför.